fixa det, för jag fick det filmat. Men nu är efter den här spelningen. Det gick faktiskt jättebra. Det var fullt med folk i den lilla vinkällaren där jag spelade. Och jag tyckte att det var jätteroligt. Jag har efter det suttit och signerat skivor en stund. Och nu så är jag i backstageområdet. Det är här alla artister får komma och käka mat. Och hänga lite allmänt sådär. En jättegod buffé har vi fått äta alldeles nyss. Jag tänkte att ni ska få följa med och kika lite grann på vad som händer. Så häng på. Här bakom mig har vi själva slottet, Hässelby slott alltså. Det är Thomas Ledin tror jag som äger det, eller initiativtagare på något sätt i alla fall till festivalen. Han har väldigt starka kopplingar till slottet hur som helst. Lite hotell och grejer. Och runt om mig så pågår det massor med roliga saker. Folkdans, det är folkmusik, det är en folkfestival helt enkelt. Och det har vi också gjort. Var det samma år eller? Ja, det var samma. Jag tror bara att det var någon dag efter. Men jag såg era spelning då, den var fantastisk. Det var kul. Jag kommer ihåg den spelningen. Vi hade en kille på den tiden som hette Isak, eller han heter Isak. Ja. Han spelade dragspel kommer jag ihåg. Och så, det var så pass många men så pass få ändå. Så man kunde säga att om alla bara är tysta så kunde vi gå ut från scenen då. Han spelade dragspel och jag kunde sjunga utan mick typ så här. Och så ändå 300-400 personer. Ja. Så det var en fet spelning. Ja, jag hade också en väldigt spännande spelning. Det är enda gången jag på scenen har sagt att oj, jag släppte mig. Hur kändes det i kväll då? Den här spelningen? Det var roligt och det var jättebra ljud och jättebra scen och jättebra folk liksom. Och det som var roligast tror jag är att, och det här kanske låter lite drygt, men vi spelar ju på mycket så här reggae-festivaler eller ja. Och då är det mycket folk som har hört, vi har på i 4 år, 5 år. Ja. Så mycket folk som är där har ju hört av innan någon gång. Ja, precis. Majoriteten har gjort det, kanske i snitt 70-80%. Ja. Och här kanske det var 10% som har hört av innan någonsin. Så det är liksom en helt ny värld för oss att spela här. Och det var jävligt kul att liksom sjunga de här låtarna för den här publiken. Och jag kom på mig själv att artikulera extra noga och förklara så här. För att det var liksom sådär. Ja, men så alla nya folk. Exakt, ja precis. Absolut, det är trevligt att kunna presentera sitt material så att folk faktiskt hör det. Jag hörde att det var en grym spelning och folk har ju strömmat fram till att signera sin bok. Ja, det har varit ett bra tryck alltså. Ja, visst. Ja. Vad händer framöver då? Nu ska vi faktiskt spela ganska mycket i augusti. Det är nog typ varje fredag och lördag. Okay. Hela augusti. Sen ska vi repa in det sista inför plattan och sen ska vi spela in en platta i september och sen släpps andra singeln från skivan. Första singeln är ju pinsam. Den släpper vi i maj. Och så andra singeln kommer 17 november. Oh, 17 november. Ja, och sen så kommer fullängdaren typ januari tror jag. Okay. Så man liksom drar ut på den lite. Det är ett trick för att hålla sig aktuell va. Så att istället för att släppa en singel och sen 2 veckor senare nästa singel och sen 2 veckor senare album. Pang. Då är man aktuell i 4 veckor, 6 veckor.
Och släpper en singel, turnerar några månader, släpper en till singel, släpper en platta och sen, alltså man vet, man håller på det ganska tight sådär, alltså hela tiden. Det finns en anledning för folk att intervjua. Ja, precis. Ja, precis. Det är min egen taktik, jag vet inte hur bra den är. Ja, men jag tror det. Jag har hört flera som tränar liknande faktiskt. Ja, så det var en bra grej. Ja, men kan man se det? Detsamma. Ja, men det gör vi säkert. Och så får vi hålla utkik efter din, efter eran. Precis, precis. 14 november kommer singeln Pappas pappa, sista låt ute, den kan med banjo. Den kommer som singel 17 november. Hur då avslutar vi det här? Ta i hand, det känns ju inte så. Nej, så vi kramas inte, här. Vi kramas, ja, det gör vi. Tack för en trevlig kväll. Ja, men tack. Vi ses säkert igen. Ja, ja, tack så mycket. Som jag lovade så skulle ni få lov att kika lite grann på min spelning. Så det kommer några klipp här. Har varit jagad av polisen. Jag har åkt i deras bil och jag har bott flera veckor i tält. Och jag har hoppat fallskärm med en tjocksvettig tysk. Och jag har vittnat till ett rån. Har blivit väckt av att en man i kilt skrattade bryskt. Men jag saknar dig när jag är hemifrån. Men om jag sluter mina ögon, låser in mig på ett dass långt bort i vida ödemarken, utan karta och kompass. Om jag släcker alla ljusen så att ingen hittar mig, är jag ändå aldrig så ensam som när jag är med dig. Bara pappa pappa, bara pappa pappa, bara pappa pappa. Rör inte en muskel, bara suckar djupt ibland. Men vi har nybonat golv och välstrukna gardiner, men du säger ingenting alls. Du är allergisk mot kaniner, pollen, nötter, apelsiner, höga höjder, fuktig luft och varmt klimat. Du krossar aldrig några gränser, tänker jämt på konsekvenser. Jag börjar känna mig smått obstinat. Klänning som väntar på mig, den hänger i min garderob, väntar på bättre dagar. Den har ett tyg som fladdrar fjäderlätt i sommarvinden, lika lätt som jag ska springa över dagstänkta berg. Och i sommarens soliga dagar så ska jag unna mig allting som jag pekar på när jag vandrar min väg genom gator och torg. För jag är bara min när sommaren kommer till Göteborg. Jag har haft en riktigt grym dag. Det har varit jätteroligt att spela. Jag älskade publiken. Det har varit riktigt, riktigt fin stämning. Och framförallt så har värdena varit jättefina och tagit emot oss. Nu sitter jag i bilen. Festivalen pågår fortfarande, men jag har en liten bit att köra. Så nu ska jag dra mig hemåt. Jättekul att ni lyssnade. Som vanligt så se jättegärna till att ni prenumererar på min kanal. Så ser ni till att ni inte missar några fler klipp. Och ja, vi ses nästa vecka igen. Ta hand om er till dess. Hej då! Hej allihop! Här bakom mig har vi Ashi. Några av mina låtar. Lite grann av... Här bakom mig har vi... Hur säger man håll käften på polska? Zamknische. Zamknische.